än så länge så har det mest bara varit lite kantvindsåkning igår och ja, det var bara varit att inte tappa någon tid helt enkelt. Vad tänker du om lite mer bakåt en samma dag? Ja, det erbjuder ju väldigt mycket möjligheter och det ska bli kul faktiskt att se hur det går. Hoppas att benen svarar när man väl försöker testa på. Din framtidiga lagkamrat Sondre Stenger har en andra plats och en fjärde plats till nu. Vad syns om hans insats? Ja, han kör bra, gör han. Vi får se idag om han är stark uppe också, så att, det tror jag mycket väl han kan göra bra.